Ja, nu är verkligen våren här i Helsingborg och det märks inte minst i det här växthuset som jag befinner mig i. Här planteras det blommor som ska ut över hela Helsingborg. Över 200 fat ska ut. Och det kommer börja på Sundstorget den 1 april och spridas som en löpeld sen runt hela Helsingborg. Vad är det för blommor vi kommer få se här i Helsingborg i år? Lite nyheter i faten som vi tror kan kanske, eller jag hoppas, ska inspirera helsingborgarna till att prova lite nyheter. Lite forbia, lite ranunklar och gyllenlack har vi inte haft tidigare i våra fat. Men sen är det givetvis massor med panser. Och det blir även såna där som man tar bort från gräsmattan. Bellis, tusenskönor kommer vi till att ha faten. Var ska de här faten vi ser bakom dig någonstans? De här faten de ska till Sundstorget och 18 fat på Sundstorget. Och så kommer helsingborgarna förmodligen att säga att det är för lite blommor på det torget. Men torget är jättestort så att, och det står redan ute 6 fat på torget. Att fixa ett blomfat tar inte mer än 8-10 minuter för den som har vanan inne. Men att underhålla faten ute på stan kräver däremot mer tid. Är det ofta ni märker att folk stjäl blommor? Ja, inte stjäler så mycket. Det är mest att de förstör och river upp och kastar på marken. Vad gör ni åt det då? Ja, vi lagar så fort vi ser det. Så vi är ute och kör hela dagarna. Alltså, 5 dagar i veckan, minst. Men hur viktigt är det egentligen med blommorna i stan? Jag tror att det är viktigt med blommorna i hela Sverige egentligen. Efter en sån här vinter så tror jag att även den barskaste kar kan bli glad att se en blomma. Det tror jag faktiskt. Att, på något vis så behöver vi det här lite färg. Vi längtar efter färg tror jag. Och speciellt Sverige. Vi är ju det land i världen där vi köper flest tulpaner. Så att något måste det vara att vi är nordbor och behöver blommor. Betyder det här nu att våren är på väg? Våren är här nu.